allesammans, varmt, varmt välkomna till Kökets middag. Idag ska jag laga en väldigt god rätt, enligt mig själv. Ugnsbakat, lite liksom kryddigt ris. Jag kommer även ha linser, morot, lök i och så kommer jag servera med grillost, svensk sådan, och en grön syrlig sås. Det här är en perfekt måndagsrätt för att liksom kicka igång veckan. Och det jag ska börja med, det är skiva lök som jag sen ska steka i olivolja med vitlök. Alltså grunden, basen. Tillsätta mina kryddor och jag har gurkmeja, kardemumma och spiskummin. Alla tre så här varma, härliga kryddor utan att vara starka eller heta. De ska bara stekas kort, några sekunder. Sen ska jag gå på med, alltså förlåt, doften. Mm. Sen kommer jag gå i med linser och morötter. I basmati-ris. Väldigt, väldigt gott. Men det som är viktigt är att man sköljer det några gånger så att vattnet inte blir så grumligt. Och sen så sila av det. Och sen bara ner här med linserna och grönsakerna. Och sen så ska jag tillsätta vattenbuljong. Låt det få ett snabbt uppkok och sen ner i ugnsformen. Som jag lagar idag. Den är inspirerad av mujaddara som är en risrätt med gröna linser och karamelliserad lök. Men nu gör jag liksom min version. Och i min version så serveras den här rätten med en sås. Det är en syrlig grön sås som jag bara har hackad persilja som jag kommer mixa med lite citronsaft, salt och olivolja, blanda med fet yoghurt och det är en allt i allo sås och passar perfekt till det här. Den är så god. Otroligt syrlig, men som balanseras upp av olivoljan, den feta yoghurten och så har du det här pigga i persiljan, citron. Aj, den är så bra. Nu ska jag ta av foliet på riset i ugnen och sen så ska jag tärna och steka grillosten gyllene för den ska vi toppa allt med. Och det doftar ljuvligt. Och hur smidigt att ugnsbaka riset. Servera med såsen, grillosten, middagen är klar. Receptet finns på kök.se. Hej då allihopa!